Bra. Där är fienden. Här är den. Kolla, jag vet inte. Kolla nu. Ja, men kolla, kolla då. Nu är vi alltså efteråt. Ja. Ja. Börja nog skjuta mig också. Lugg kallas det. Det är bara smäller. Jag ser inte det. Nej, han är skadad. Fast inte på riktigt. De bara spelar ju. De spelar också. Det ser ut som att det är bra.
Jag skjuter mig inte. Förut var det som trägrejer som skott och så fastnar de längst fram. Eller väl om de har det nu. Men det är nog inte bra. Det är nog inte bra. Jag vet inte hur de har det. Förr i tiden var det som träkulor. De fastnade längst fram i vattnet. Fångarna där, det är inte. Du har bollen skjutsad. Jag ska plåga stoppa igen först.